Jag sitter på en stol på min balkong, altan. Har du någonting i munnen? Softis i min buske! Allt om softis i min buske. Ja, det tänkte bli så, det låter som en svensk film. Allt om softis buske kanske. Så kan det vara. Mm. Det skulle jag kunna tänka mig att titta på bio. Och jag skulle inte gilla bio. Det var alltså 2 timmar med din buske hemma. Ja, exakt, din när jag står där och friserar. Enbärsbuske. Konkordbärsbuske. Ja, den också. Ja, den är trevlig faktiskt. Ja, det är den. Ja. Här har vi en skördetruska som inte gör någonting. Softis, har vi damer på gården? Nej. Det hänger trosor här. Gör det? Ja. Det kan vara mina. Jag är inte helt. Ja. Jag lovar ingenting. Ja, det här är ju sig mina rosa badbyxor. Så att, ja, det är lugnt. Alltså, har du badbyxor? Ja, rosa. Jaha. Ja. Ja, de hade jag missat faktiskt, tyvärr. Vad hittar vi på nu då? Vi har ju skördeproduskan där och vi har nyss... Den som håller på sår här. Ja, och sen har vi han som sprayar. Den här nummer 15, är den är inte sådd, den är nyss kapad. 15, den håller på 15. Fast i andra änden. Och gör vad då? Till vänster om dig, sår. Vad bra! Ja! Och då hade du den där som både klipper och sår. Eller vad säger man? Plogar och sår. Exakt. Mm. Harvar och sår. Ja, där var den ja. Nu tabbar jag vidare. Och där har vi den där som sprutar så. Ja, men då kanske jag spruten. Ja, fast det är ju ingenting i den väl? För det hände ingenting när jag drog tryck på B. Just det, den är nollad. Ja, precis. Så det var därför vi hade den gick automatiskt. Men vi är i närheten va? Om trycker på 9. Ja, det kostar ju att hämta. Jag tror det var därför vi sket i det. Ja, det kostar väl om man kör han också. Hans. Ja, men vi har ju 1 i tid så det... Ja, just det. Ju ingenting direkt. Nej, det har du helt rätt i. Hur mycket cash money har vi? Typ 0 eller? 13 och 4. 13 och 4. Kan vi inte göra en fuling? Jaha. Och vi åker ner till... eller åker. Där man klipper såga träd. Okej. Så tar jag med mig skördetröskan dit. Ja. Så kan vi knuffa ner i trä med skördetröskan. Det kan vi fan göra, för den är stor och bred. Ja, och vi har ingen traktor till övers heller. Vi har bara de där två. I'm running towards you! Ja, du springer ju snabbare än vad den här åker. Ja, jag kanske kan hoppa på taket och våldgästa dig. Ja, om du springer i samma hastighet som den här åker så. Ja. Där var du. Hej, hej! Kan man inte fälla ner bordet? Nej. Nu steg här. Så. Så, då åker vi då. Ja. Det här ser jättedumt ut. Åh nej, jag måste svänga. Åh nej! Nej, nu kommer de där och krocka. Nej, jag tror det går bra. Nej, alltså den där kommer krocka med han som sår. Åh nej! Du måste stänga av den där aktern så länge. Hörde du Hans? Stopp med dig. Så. Då får jag köra bort den. Ja, kör han till vänster där det redan är sånt. Ja. Får stå här. Ja, precis. Så kanske han har hunnit sått lite mer tills när vi kommer tillbaka sen. Ja, precis. Då... För den där är ju mycket snabbare. Jag vet inte vart du tog vägen nu när jag kan titta på kartan. Där var du. Ja, jag står precis. Jag står kvar. Mm. Eller ja, jag kan ju åka så länge. Innan jag före så är det ju bara att du tabbar. Ja, jag tabbade. Så. Fast du kommer säkert nog hinna före mig, alltså, tror jag. Alltså, kuta här och se. Nu race. Jag tror det. Fötter versus... Nej, inga fötter! Vart är mina fötter, Softis? Har du inga fötter? Nej! Vad jobbigt det skulle vara om man hade ben men inga fötter. Ja, stumpar vad bara. Ja, vad ont det skulle göra där. Ja, jag tror inte man skulle stå på dem. Undrar man skulle få sånt här skinn till slut som man har under härlarna. Ja, ja, som helt utslitet. Såhär elefantskinn. Ja. Det hade ju inte varit så tokigt i och för sig, men det skulle se rätt otrevligt ut. Sitta där och fila knopparna. Fila knopparna, ja. Ja, med en fotfil. Ja. En benstumpsfil. Finns det ju de som inte har fötter? Ja. Så sitter det du i rullstol. Fiskar har inga fötter. Det har de inte, de har fenor. Ja. Och då vore det dumt ifall människor skulle ha fenor också. Ja, dumt vet jag. Jag tror det skulle vara rätt nice. Jag tyckte det stod något snuskigt här på tavlan. Vad stod det för någonting, om man får fråga? Kak. Gjorde du det? Tyckte jag det stod. Fast det stod. Det är ju tupp i och för sig. Ja. Ja, det är det. Vad stod det egentligen? Jag vet inte. Nej, var det suttit? Ja, tittarna kan tolka. Vad är det som... Lite lågupplöst. Vad är det som står där borta? Är det den här kärran? Jag ser inte. Rakt fram där. Den här gula grejen. Ja, jag ser inte vad det är för färg. Jag ser bara att det är någonting där. Ja, det är...
Jo, men det är väl det här vi drog med, alltså vi hade traktor här borta. Ja. När vi lyfte upp stockarna. Just det, den här grejen som är bak på skördetröskan som vi försökte sätta i kärra på. Jag läste i kommentaren att det var till den här kärran som man har tröskbordet på. Okej! Okay. Som man slipper åka med tröskbordet på. Ja, ja. Jag tror att den kan tänkas vara snabbare. Men den här behöver vi kanske inte. Det är nej. Superflisen. Nej, jag tycker inte det. Men då trycker jag på P. Lägger det. Ja, tvärstannade du på P. Garage. Och sen där, 44 000 ska vi få för den. Oj. Ja, ton. Då säljer vi. Och hej då! Hej då! Den var inte värd pengarna. Nej, nej, nej. Det var inte alls bra. Kan du se ifall du kan plantera en poppel här? Ja. Jag tror att den är lättare att knuffa med den här än en gran. Plasabels. Här, där jag står. Popplar. Där! Jag köper popplar. Ja. där ungefär, ja. Tar vi by enter. Plupp! Nej. Där kan jag sätta den. Så, en till, eller? Jag ser ingen. Bakom dig, till vänster. Ah, där! Ja, här. Så blir närmare. Ja, där. Jag trodde det var i den där skördetraduskan. Det är 7 miljoner stubbar här redan. Ah, ja, ja. Hur mycket pengar har vi? Vi har 42. Ja, just det. För vi behöver en motorsåg. Ja, vi tar... vilket tar vi idag? Huskvarna är nice, va? Ja, det är fint. Ja, då tar vi den. Så. Jag tänkte det vore tråkigt om vi köpte 2 trän. Sen, oj då, vi har inte råd med en såg. Nej. Det hade varit lite pinsamt. Från den vägen nu då. Det skulle vi haft. Där. Ja. Jag hoppas tröskan orkar. Jo, men det lär den göra. Träden väger typ ingenting. Nå. Kan man... turn on harvester. Man kan väl lowra den här, eller? Nej, jag trodde det. Men du kanske måste dra igång den för att den ska åka ner. Ja. Så gör det. Ja, så var det. Ja, men då så. Han åker ju inte så fort då, men den är ju nere i backen åtminstone. Ja, visst. Vi ser hur det här går. Ta oss in lite från sidan så här. Putta iväg. Tänk på att det är ett hål där. Ja, just det. Men den här gropen. Nej, du missar den precis. Ja, jag såg den till vänster. Ja. Jag försöker bara putta ut den. Det, här, det, såg jag. Det är väl så här det riktiga skogsarbetare gör, eller? Ja, de tar skördetröskan och knuffar iväg träd med. Ja. Ja. Du åker ju lite i sidled. Ja, den är lite konstig den här. Då, vänta, du kanske kan få in tröskbordet under den. Och sen trycker du på och stänger av den och lyfter upp den. Ja, tror du det? Nej. Det tror jag att den kommer under, va? Om du kommer under så tror jag att du lyfter upp den. Ja. Det tror jag. Men det gör man inte. Nej, det är massa grenar. Ja, det är en bit kvar här. Det hade ju varit skitcoolt om det gick att lyfta upp den med den där. Ja. Nu, nej. Wow! Det går bra. Nu ska vi bara putta in den lite åt sidan. Ja, det funkar. Men då såg jag ner den andra med. Ja, gör det. Det blir skitbra. Ja. Lite bök här bara och putta in det. Ja, men det kostar ju inget heller. Nej. Den där var ändå inte så jäkla dålig till det där, måste jag säga. Nej, det var bättre än allt annat vi har provat faktiskt. Ja. För att den där klon, den var ju rolig att hålla på med. Men... ja, men det är ju inga pengar. Nej. För det tar ju sån tid. Och det var jättesvårt. Ja, det här går ju mycket, mycket. Pling! 47 000 av nu. Nice. Tar man den där också. Ja. Det som är snabb, det är den här Scorpion King. Ja. Den är ju snabb, för då så tar du tag i trädet, sågar av det, sen släpar du bort det dit med den klon som sågar av det. Ja, det är... det är skogsmaskinen. Det är skogsmaskinen. Scorpion King. Mm. Den här för typ 500 000 vad den kostar. Ja, det kostar nog den filmen också. Ja, det gjorde den nog säkerligen. Scorpion King, den är inte så dyr. En B-film. Ah, fast! Jag tycker den var bra. Jo, men den är bra, men det är en B-film. Jag står där och håller i. Kör. Nej, jag åkte igenom den. Den första var ju också där. Den mumien. Skulle ju vara en hyllning till B-filmer. Skulle du? Ja. Du åker jättefint här tycker jag. Ja, jag kan har du, kan fastnat. Kan du dra igång harvesten? Åker du på ännu mer? Du sitter fast lite i grenarna här kan man säga. Jag kommer ingenstans tyvärr. Vänta, stanna. I fix. Ska du kapa? Ja. Ja, det är bra att ta på dig hjälmen, för du kan ju åka in i min harvester här.
Det skulle jag ju kunna göra. Ja. Det man är rädd för när man sågar trädet, det är att åka in i skördetröskan. Ja, och någon som har gjort det, det är ju hunden! Hunden! Ah! Nu ska vi se, nu kommer loss. Sitter jag fast. Kom du loss? Ja, det gjorde du. Nice! Trycker vi ner den här så. Ska vi ta och pausilera lite? Det tycker jag, så kanske vi har lite mer pengar när vi kommer tillbaka. Ja, antagligen. Vi ses då. Nu tror jag det spelar in. Ja, hoppas det. Ja, om det inte gör det så får vi spela om det. Ja, det får vi. Jag ser ingen Mirillis action-räknare där uppe i högra hörnet som man brukar göra. Nej, det funkar inte i det här spelet. Nej, ändå spelet inte funkar bara. Men ja. Nu har vi ju fått det här i alla fall. Lite sköna grejer här, ser du. Ja, jag har suttit här jättelänge och väntat på att det här ska bli klart. Ja. Och hela det här gärdet är sprayat. Med 40 laser. Ja, just det, precis. Men jag tror inte man får mer. Det känns inte som att... För det... Ja, jag vet inte. Hur kan man mäta det? Det är om vi... Om vi... harvestar hela gärdet och sen sår vi nytt utan att spraya. Ja, man kan köra halva kanske och se hur mycket man får på halva. Ja, det kan man göra. Det är nästan lättare. Jag gör ett test. Nej, ja. jag tror det bara växer snabbare nämligen med gödseln. Ja, jag vet inte. Ni får gärna skriva i kommentarerna. Mm, gör det. Du kan dra ut den här lilla pinnen kanske. Ja, exakt. Den här kärran är så låg så... Det sticker rakt igenom. Ja, jag ser det. Och som vanligt så är det kanola det här. Det ser ut som mina öron. Ja. Öron. Jätteludna. Ja, morfar har jätteludna öron. Ja, det ska en morfar ha. Ja, han ser ut som en kanin. Ja, en kanin. Ja, de är lite håriga kanske i öronen. Ja. Ja, det hoppas jag. Äckligt med naken kanin. Jag tror inte jag har sett en naken kanin. Nej, de brukar alltid ha kläder på sig, de jag har sett. Ja. Faktiskt. Ja. Kör du worker nu eller kör du själv? Jag själv. Aha, okej. Okay. Annars slösar man pengar. Ändå ska man köra rakt fram, tänkte jag. Ja, precis. Jag fick inte till cruise-kontrollen på den här. Han ville inte sakta ner. Det var fullt eller inget. Mätte de tvåan? Ja, hände ingenting. Nej, jag för mig att du också har problem med det. Ja, jag har fått till den någon gång. Jag provar igen. Cruise-kontroll. På. Oj, nu... Oj, en halv kilometer i timmen. En halv? Ja. Nu kanske. Nu ska jag bara åka i fattig här. Hur fort åker du? 11 eller? 9. 9? Jag kan inte heller köra cruise på den här. Men den kanske inte har det då, helt enkelt. Jo, det har den. Jag åkte med det förut. Och det gjorde du också. När du vi åkte hem från träna. Nu kör jag cruise, så. 10. Åker du 10? Ja, men att man inte kastar längden, tänkte jag. Ja, men det är kanske för att du tröskar. Ja, det kan det vara! Det kan vara så. Nu åker jag 10 i alla fall. Men du kastar längd in? Ja, jag fick till det nu. Det funkar inte alldeles nyss. Du måste ställa in lite vagn. Ställ in en lite vagn! Ja, jag trodde den skete att det var mitt emellan. Nej. Nu. Åh! Tack, då är ner igen. Vi har lite planer på att köpa gärde nummer 9 sen när vi får råd. Där uppe, där det står softis. Det gör det. Jag har ditt namn över 9 nu. Aha, okej. För det var jättestort och det kostar 603 900. För om vi tittar på nummer 15 som vi är på nu så är det ungefär typ 2,5 så stort. Ja, precis. Och det här är jättestort det här gärdet. Ja, det är det. Det är så brett men det är väldigt, väldigt långt. Och då ska vi odla något jättefint här tycker jag. Ja, typ potatis eller någonting som man får så här svinmycket betalt för. Tror man får det? Ja, man får rätt bra betalt för det, man får så mycket. Ja, men det är ju skitjobbigt och du måste ha specialmaskiner och det är... Okej. Det är inte alls roligt. Jag provar i singleplay och det... Då måste du plöja gärdet sen också för då... Det kan du inte ha den här såmaskinen till. Då ska du ha en specialpotatissåare. Ja, det blir det ju. Det är jättedyrt att hålla på med potatis. Det tar jättelång tid. Mm. Och vi kommer slösa alla pengar på det så ligger vi på noll ändå sen. Ja. Men man kan ju inte fortsätta med samma gröda tyvärr. Nej, men man kan ju ta en annan. Vi behöver inte köra kanola. Men Nej. Vi kan ta det som är näst mest betalt på. Det kan vi göra. Ska vi se. Hur bara, bara inte majs. 9. Ja. Nej, inte majs heller. För det är också... Det är inte specialsåare tror jag. Men det är specialskördare till den. Mm. Du måste ha ett annat bord. Det är bajsavtryck här nere på golvet i bilen. Eller i skördan. Är det? Jaha. Jag ska titta. Fortsätter min traktor åka nu? Nej. Nej.
fick jag inte titta bland grejerna medan jag åkte. Vad då för grejer? Jag skulle kolla såar och sånt. Ja, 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 jag tryckte på nian. Ja, P. Tryckte jag på. P, ja. Just det, nian är ju... Karta. Karta, ja. Oh! Ni. Vi har samma tuta. Eller likadan tuta heter det. Ja, ja samma har vi inte. Nej, då får jag hoppa in i din traktor. Ja, du bara, nu jävlar. Ja. Jag hoppas att det är bra betalt för det här, för det har jag glömt om det. Jag har glömt att titta. Ja. Men än så länge, vi har ju inte sålt så mycket. Förlåt, jag är som en uggla, jag kan kolla så här 360 grader runt. Ja, det är ju skitbra. Cruise control på. Sakta ner, sakta ner. Åh. Sakta nu, sakta nu. Nu va, nu har det bra. Nu åker jag ja. Mellan, jag åker 9,5 tror jag, för det flaxar mellan 9 och 10. Okej! Och din då? Min åker bara på 9. Då åker jag eventuellt lite fortare. Ja, men det, lite till då. Det gör ingenting. Ja, nu åker jag om dig. Ja, nu åker du om mig. Nu kör jag 10. Det är inte så fort. Nej, lätt att vi ska köpa en större bord sen till tröskan. Jag hoppas att det finns större till den här så vi slipper byta tröska. Jag har inte tänkt på det. Ja, jo, det är klart. Jag tänkte på det med dessa detalj framför där den skördar. Att det åker ner liksom från sidorna in i mitten. Ja, precis. Jättefina detaljer. Och sen om man sitter och tittar så ser man faktiskt att du liksom åker in i maskinen där under. Och... Ja, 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 coolt. Ja, det är jätteväl gjort. Mm, det är det verkligen. Och man ser ännu värdare i den här dyraste tröskan. För den har ett fönster bakom nacken på dig när ja, du sitter och kör. Ja, ja, ja. Och den där jag kollar nu, men jag ser bara massa svart. Ja, precis. För den har... Den har en stor jäkla behållare så de får plats med mycket mer i själva maskinen också innan du behöver tömma ut den. Ah, ja. Då kan du sitta i traktorn och titta bakåt så ser du hur mycket filt det är i den. Jag har siffror på sidan här. Det står 10,01. Jag antar att det är hastigheten. Och sen står det 18,97. Undrar om jag sakta ner. Ja, just det. Ja, det menar inne i analoga. Är det varvantal kanske? 18,97 ja. Står det på. Ja, men det är nog varvet, ja. Ja. Det låter rätt. Men det finns ju den här med. Nej, den här var så gammal så det var analoga instrument i den här. Jag har AC på. Har du det? Är den på alltså? Jag vet inte, den står på sån här fyrklöver. Är inte det AC? Jag vet inte. Faktiskt. Fyrklöver. Ser det ut som en fläktikon? Ja, längst upp till höger har jag. Kan ju vara. Ja. Det kan ju faktiskt vara så. Så fort det är fyllt så ska jag åka och sälja det. Ska vi se om vi får några lite pengar för det. För vi höll på med några träd men det var så jäkla dåligt betalt. Vi fick 5,000 för ett träd och vi hade gett 7 för det. Det var för bökigt. Det var, ja. Det var för mycket jobb för lilla pengar man fick. Ja, och det var poppel. Det var ett träd som kostade 7,000 att sätta ut och vi fick 5,000 för det när vi kapade. Ja, precis. Och sen, det var poppel. Och sen bytte vi till 4. Då kostade det 7 och vi fick 10. Och sen, ja, just det. Sen sålde vi en till och då fick vi 9 för den. Ja. Så då struntade vi i det sen. För det gav för dåligt betalt för att ta så lång tid. Those effing trees, man! Men jag vet att man får mer betalt på lägre svårighetsnivåer. Ja. För jag tror att det är det som avgör svårighetsnivån. Startkapitalet, hur mycket man kan låna och hur mycket man får betalt. Så vi kör ju på normal, vad jag vet. Ja, precis. Då kan man låna lite mindre. Ja, men, precis. Kanske man får sämre betalt för grejen också. Ja, jag har för mig att det var så. Så att jag tror att det är därför jag får så mycket pengar i singleplayer. Ja, jo, precis. För då men sen, är det typ 60-70 000 för ett träd. Men har du gjort det på senare tid? Nej. För det har ju blivit patchat och då tänkte jag ifall det har... Ja, för det var uppdaterades innan vi spelade in med Figgen sist. Ja, exakt. Jag tänkte ifall de har ändrat det här med träden så att man inte får lika mycket för dem. Ja, han kan ha gjort det. Vi ska se hur mycket det är har blivit i kärrorna. Ja, vi har 50% är det. Så det behövs lika mycket till. Mäter den upp på båda då? Ja, det verkar så. Cool. Ja, därför jag åkte så du fick tömma in andra kärran, men det... Mm. Siffrorna ändras ingenting. Så jag tror den räknar ihop det faktiskt. Ja, den känner av. Jag skulle vilja jo, men det gör det. Det ser jag på siffrorna nu. På hur mycket liter det är. För jag kommer ihåg hur många liter för plats. Underbart! Jag skulle vilja vara bonde på riktigt. För det här var riktigt avkopplande. Och köra tröskar.
Ja. Att gå och samla upp det. Det är som när man minar i Minecraft och bara... Bara hugger i timmar. Bara luta sig tillbaka lite. Mm. Bara ha det skönt att njuta. Mm, dra på lite dubstep och bara... Det har inte dömt att sitta i skördetröskan och bara lyssna på dubstep. Oj, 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 vilket liv. Det borde finnas country dubstep. För det finns ju genre av allt. Tänkte jag om man kunde bli lite cowboy eller så här. Ja, för dubstep måste det ju, annars kan man ju inte köra skördetröska. Nej, det är det som avgör. Jag tänkte på det också. Det är ju det som avgör alla musikstilar ifall det... Ja, finns det ingen dubstep-version, då vill jag inte lyssna på det. Finns det ingen dubstep-version, då finns ju inte låten överhuvudtaget. Nej, jag tänkte på dansbandsdubstep. Ja, men det borde nog finnas. Det vore riktigt, riktigt coolt ifall det fanns. Då skulle jag kunna tänka mig att lyssna på dansband. Så att typ, de har gjort en dubstep-remix av typ Lasse Stefans. Ja, exakt. Precis så. Mm. Det skulle jag kunna tänka mig att ge en chans. Ja. Ja, det är inte mycket dansbandslåtar som är bra. Nej, jag har nog inte hört någon, tror jag, i hela mitt liv. Ja. Så mycket tycker jag om dansband. Jag tycker om... Jag kan tänka mig att Figgen gillar dansband. Genghis Khan gillar jag, med vikingarna. Fast den är mer disco. Ja. Jag ska se om jag hinner fatta det. Det börjar gå tungt det här. Genghis Khan! Det hade pappa på LP, så de pumpade som fan när jag var liten. Aha. Ja, min farsa hade lyssnat bara på rockabilly. Jaha. Så jag fick aldrig höra något sånt där. Ja. Som tur är. Ja, min pappa hade, eller han har ju fortfarande kvar alla skivorna. Det är ju mycket dansband och disco. Skitgamla 70-tals disco-skivor från Sverige och sådär. Ja, jag kastade frisbee med morsans LP-skivor. Ja. Hon hade massor och bara... Ja, men de här kan nog funka som frisbee, och det gjorde de också. Ja, de är skitbra! Men hon tyckte inte om det kan jag ju säga. Jag tror brorsan också gjorde det med någon skiva som jag inte ville ha. Ja. Som farsan inte ville ha. Men... Fast den här vill hon ju ha. Han har Johnny Cash också, det är bra skit. Ja, det är bra. Mm. Johnny Cash är nice. Och Elvis har han också. Burning Ring of Fire. Mm. Burning Asshole. Det är alltid när vi åker båt så önskar jag alltid den låten med trubaduren i baren. Jaså, ja. Ja, jag tycker den är asbra. Brukar han sjunga med basröst också? De har inte Johnny Cash stil på rösten. Har nej. De. Men alla sjunger med i baren istället. Ja, alla kan ju den. I alla fall refrängen. Ja, precis. Och sen gick de första ös i refrängen. Sen bara... Emellan gården. Har det blivit någon fläcka här? Ska jag backa lite? Nej, fan. Jag har varit duktig. Jag kör first person. Jaha. Jag har inte missat någonting. Jag håller koll på det faktiskt. Fan, vad bra bonde är. Ja. Undrar om du fyller på i framkärran nu, för jag tycker den här har varit ser full ut väldigt länge nu. Ja. För den fylls på, säger jag, på mätaren. Men det, liksom själva ja, just blåa kärran har ju varit proppfull jättelänge. Now you're thinking with portals. Jag måste titta. Oh, jag måste zooma in jättemycket här. Sprutar det nu i den blåa? Ja, det är det. Jag ser inte att den rör sig i den gula. Nej, för du har lite plats där bak i vagnen på blåa. Hör det? Oj, nu åkte jag ifrån. Ja. Jag hade så inzoomat så jag såg ingenting. Ja, jag vet inte hur det funkar här. Det borde ju inte kunna komma in i den gula. Nej, jag tycker inte det heller. Det finns ingen slang emellan. Nej. Nej, det gör det ju verkligen inte. Nästa varv så tror jag är lättare om du bara åker rakt fram när det blir så där. Ja. För annars får du sitta och åka så där på varje varv. Kära tittare, har ni några förslag på hur man tjänar pengar lite snabbt? Vilken gröda är the shit of all shits? Ja, exakt. Nej, nu kommer det inget mer. Det är ju inte, man kan ju inte riktigt bara kolla efter priser, för alla grödor ger väl olika mycket också. Ja, om vi räknar bort majs och potatis. Och rödbetor. Ja, just det, för det är olika maskiner. Eller, jag vet inte om det är rödbetor, om det är röda bettor, men det är bettor i alla fall. Vilken är den bästa grödan? Ja, som vi kan så med den här såmaskinen, så det är väl, vad är det? Det är vete, kanola, vad är det mer? Jag kommer inte ihåg. Nej, inte jag heller faktiskt. Ja, Vi kan titta på P. Det kan man göra, ja. Ja. Nej, på I kan vi titta. På I kanske. Nej. Jo. Barley, kanola, wheat. Och, ja, det är de tre. Ja. Sugar beet var det, ja. Sockerbete. Silage har gått ner, ja.
just nu är det ju Canola som är mest betalt för. Ja, men, det är där vi håller på med. Ja, det är ju dubbelt så mycket typ som det andra. Men får man lika mycket av det här som av någonting annat? Jag försöker titta vart man ser priser. Ja, det är där. Diner, ja, just det. Canola, 1100. Nu skrev han från Mymässan till mig på Skype. Jaha! Någonting. Han kanske vill kolla när vi ska göra videon! Vad vill han för någonting? Som kom igår, hoppas jag. Ja, just det, ja. Ja. Och du ringer en annan jäkel som också är hårig. Oj. Som också är hårig? Ja, han Mymässekillen, han har väl... Han har inte långt hår på bilden, kanske inte har. Nej, men han har en väldigt udda mustasch. Så, det kanske var det jag tänkte på, ja. Mustasch och hår är ganska lika. En sån här skruvad. Ja, just variant. Det, ja. En sån har, det tycker jag är lite roligt med tanke på att han är i våran ålder, eventuellt lite yngre. Ja, det är coolt att han för traditionen vidare. Ja, exakt. Jag skulle ju vilja sälja det här. Ja, do it! Det är ju inte fullt. Hur mycket har vi kvar då? Jag hinner nästan lite i fattig. Jag har 83%. Går det snabbt eller? Eller är det inte göra? Eller sitta en kvart till? 84 nu. Nu ska vi se när jag slår över till 85. Oj. Shut up! Nu. Vart 85. Just. Sått så jävla konstigt, eller jag har skördat så konstigt, så jag måste svänga ibland. Ja, och sen tittar jag på siffrorna där nere istället för vart jag körde, så vi krockade lite. Ja. Ja, men jag åker och säljer det här nu då. Ja, gör det. Det blir bra. Hade du 86 nu, eller? 86%, ja. Ja. Ska vi se vart vi får bäst betalt också, innan jag åker iväg. Det är väl train station som alltid. Vi kan ju inte skeppa iväg. Nej, man säljer ju och får pengar i alla fall. Ja, men då är det inte säkert att det blir lika bra betalt. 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 Det är Flour Mill. Och under tiden som Softies kör dit så skulle jag vilja be alla snälla tittare, och även de dumma tittarna också, att, att dumma tittare. Att tumma upp videon. Ni som är dumma, kan ni vara snälla och tumma upp? Ja, snälla dumma tittare. Det låter så dumt. Ja. Och ni dumma tittare, kan ni vara snälla? Och då menar jag inte dum som ointelligent, utan kanske att ni är elaka mot människor och så. Ja. Ja, ja, det får man jättegärna vara. Ja. Bara man inte är elak mot oss. Jaha, det är så det. Ja. Då spelar det inte mig så stor roll. Jag tycker inte man ska vara elak alls mot någon faktiskt. Nej, jag kan vara rätt elak ibland. Ja. Faktiskt, det är sån är jag som människa. Jag är en dum jävel. Ja, då är du en dum tittare. Jag är en dum tittare, ja. Mm. För ibland så tittar jag också. Ja, på oss själva. Ja, det är speciellt om jag har ju tittat ett antal gånger på de här gamla Garry's Mod-videorna när jag trycker upp den där katten i ansiktet på. Ja, fy fan vad roligt det. Det är fortfarande jätteroligt att se det. Ja. Fast man har gjort videon själv, så det är ändå skitkul att se. Ja, men det är ju för att man hade så roligt att spela in det. Ja, det var ju helt sanslöst, men det var ju då, klockan var ju säkert 3-4 på natten och man har varit vaken hur länge som helst och man var övertrött. Ja, så var det nog. Det var ju därför man var så fnittrig då. Jag kommer att skratta så jag hade ju ont i magen efteråt. Ja, det hade jag när vi spelade in Splay-videon. Våran roll call. Ja, den ja! Ja, Batman. Det var länge sedan. Om ni vill se det här förresten, om ni har missat det, ni kanske bara kollar på våran kanal, så finns det en Garry's Mod-video vi gjorde som roll call på Splay Gaming. Ja, just det. Så det är typ Splay Gamings typ tredje video, tror jag. Ja, precis. Vi var så i början där. Du bara sortera videorna efter datum, så är det deras första video. Ja, man kan söka på The Old Gaming också på deras kanal. Det kan man också göra. Mm. Nu kommer pengarna in här. Ja, jag ser det. 53, 54, 55, 56, 57, 57 700 har vi. Ja, då tar vi nästa kära. Ja. Och 60! Och 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. 67! Det var det slut. Så vi fick 10 000 för en kära. Ja, två kärror. Där vi hade väl 57 och sen drog den till. Hur mycket har vi nu? 67. Börjar vi med 57 när jag var på väg hit? Nej, eller efter första? Ja, jag sa ju det. Du drog i och sen sa du, nu tar vi en till kärra. Jag tror det var 57. Ja, jag vet inte. Jag är trött och... Ja, det där ser ni i videon. För ni kan spola tillbaka. Det kan inte vi göra riktigt just nu. I don't care! Okej! <Okay. laughs> Så, följer vi in lilla
Lilla slangen! Ja, men då har vi sagt vårat då. Då ska vi se vad mymässekillen vill. Ja, och om ni missade videon igår så kolla in den så får ni veta mer om majmässan. Majmässa heter det, just det. Ja, det heter, jag vill säga my också. Ja, för det står ju att säga maj, men det heter majmässa. Ja. Fast det är januari. För man blandar, ja just det, maj. Man kan ju inte blanda engelska och svenska i samma ord. Nej, det kan man inte göra. Så spana in den. Det är en kort liten informationsvideo. Paper basket. Det blir bra. Jag tänkte tappa väg till dig, men det kan jag inte. Nej, det kan du inte. Jag är däremot, vart är du? Jag är vid Kosa. Ja, du är där nere, du. Ja. Ja. Men det, vi skiter där. Du håller på Gärdet, eller vad? Nej, jag försöker tappa och hitta dig. Jaha, men då kan vi göra så här då. Det är jättelätt. Nu. Där du! Jättebra! Så. Ska vi hoppa lite och så kan ja, kan vi göra. Det här kan man avsluta så här, det blir jättebra. Så går vi till outro här bara. Ja.